Dina pengar är Expressen TV:s privatekonomiska magasin med mig, Jenny Pjoa. Vara bestämd och sätta ner foten och säga, hörru du, det här duger inte. Du måste göra bättre ifrån dig. Man kommer ha större möjligheter att faktiskt ställa fondförvaltarna mot väggen. I programmet så får du verktygen för att fatta kloka beslut för din plånbok. Du möter experter som ger sina bästa tips och råd. Och det är väldigt lätt faktiskt när man sitter där och man tänker lite till och lite till. Se dina pengar varannan torsdag klockan 7:15 på Expressen TV eller när du vill på expressen.se.